Tjena, välkomna till Uppsnack Stryktipset, bettingstugan med mig Mattias Folksson, Bobby Friberg Kroos och Anders Lindpar. Härligt, härligt, nu kör vi igen. Absolut. Nya tag efter en... Ska vi ska inte ta förra veckan. Jo, men vi måste lufta det. Jag fick 6 rätt. Jag har haft 5 en gång i all time, men det är en sån här gång där allt går fel för mig. Mm. Jag har 2 stycken matcher när jag tippar 1-2 och det blir 0-0. Och jag upprepar mig igen, jag är allergisk mot det. Mm. Usch, jag hatar det. Hellre att det blir 1-1. Mm. Men jag har fina 1-2 den här gången också. Ja, kul. Mm. Bobby, du är ändå starkast av oss 4. Du fick 9 rätt. Ja. Är det godkänt? Nej, det är det inte. Det är det absolut inte. Nej. Men jag gick på pumpen på några matcher tyvärr. Några som jag kände mig ganska säker i. Mm. Jag och Johan fick 8 rätt, inte heller okej. Det är helt enkelt utrymme för förbättring. Ja, det var en urusel omgång. Men nu lämnar vi det bakom oss och där allt går fel för oss. Vi är bättre än så. Så är det. Mm. Vi har 13 fina matcher nu att ta oss an. Vi kommer snacka om de 3 matcherna som vi anser är hetast, roligast. Och vi börjar med Liverpool-Bournemouth. Liverpool som bara fick kryss mot West Ham. Nu har de Bournemouth hemma. Är det en enkel 3 poängare? Ja, på pappret så tycker man ju det. Och jag... I 29 januari så var jag ganska säker på att ligan var över. Mm. När City går och förlorar borta mot Newcastle. Och de bara skulle gå och hämta 3 poäng hemma mot Crystal Palace. Eller vad? Crystal Palace? Ja, men de hade i alla fall 10 poängs försprång gentemot City innan årsskiftet. Ja. Nu är de samma poäng, va? En match mindre spelad dock. Ja, bättre målskillnad på City. Ja. Så Liverpool, ja, de börjar nog känna pressen lite. De gör det, man börjar ju få lite vibbar av 13-14. Mm. Det börjar väl krypa in i dem också nu, tror jag. Och, Många bilder på Gerard som jag ser att, på sociala medier precis nu. Ja, men det brukar väl bli sådär. Mm. Det är sjukt att de hänger ut en sån klassspelare, men ja, han gjorde ju bort sig där mot Chelsea, han talar väl på sig det. Ja, nu har de i alla fall Bournemouth hemma. Bournemouth som går riktigt tungt bortaplan. Och har dessutom ett gäng skador. Ja, saknar ju Callum Wilson och David Brooks. Två jävligt fina spelare framåt. De har väl stått för 16-17 poäng framåt de här två. Mm. I form av mål. Så att den är tung, men Solanke. Gamla Liverpool-spelaren. Mm. In nu. Tillsammans med Joshua King och Francis. Så att, eller Fraser. Så att det, släkten är alltid värst. Det är så. Men nej, alltså the big three där framme, de löser det den här matchen. Det är så. Ja, så är det. Nej, men det är så jag resonerat också. Jag tror inte Liverpool sumpar här, utan det här ska de greja. Speciellt nu med tanke på att man är på hemmaplan. Ja, men jag säger så här, när man tittar på kupongen, då tänkte jag, ska jag ta ställning på de 2 stora lagen på det här, i det här stryktipset? Liverpool och Arsenal, ska jag halvgardera dem? Nej, jag går på etta på Liverpool och 2 på Arsenal, bara för att de kommer att vinna. Mm. Så slänger jag mina halvgarderingar på andra matcher. Mm. Min utgångsrad var 1 kryss på Liverpool och kryss 2 på Huddersfield Arsenal. Men jag tog bort det och kör på att de kör över de här lagen. Mm. Ja, match 2 är just Arsenal, Huddersfield Arsenal. Ett Huddersfield som är ju fast cementerat i botten. Åkte på 5-0 senast. Kommer de kunna störa Arsenal? Ja, absolut. Arsenal det är inte ett hett bortalag. Alltså. Av Big Six så är de ju överlägset sämst. Mm. Och jag blir mörkrad bara jag tänker på Arsenal nu. Alltså. Jag menar, för någon vecka sedan innan D-Day, alltså Deadline Day, så låg de på 4:e plats. Hade alla möjligheter, för alla ser vad bristerna är någonstans i Arsenal. Och det är den defensiva biten. Och där är ju felet Stan Kroenke. Mm. Vägrar liksom ge dem de resurserna för att hämta in någon tung mittback. Där Koulibaly till exempel i Napoli var ett hett namn. Ja, det var spekulationer om Koulibaly. Mm. Ja, och det har det ju varit i många Premier League-klubbar med ständiga spelare. Ja, men exakt. Alltså ett lag som Arsenal behöver ju definitivt en sån spelare. Ja. Och, nej, alltså
jag förstår mig inte på dem bara. Jag blir bara mörkare bara jag tänker på det. Mm. Ja, men där kan jag bara flika in och säga. Det som jag tycker typ Liverpool är bra, eller Klopp, det är att de insåg att de hade brister på målvaktspositionen och mittbackspositionen för säsongen. Och vad gjorde de? Ja, de pungade upp och tog in en riktigt bra målvakt och en riktigt bra mittback. Och det har gjort att man är nu med i toppen och även i Europasammanhang också. Mm. Mycket konstigt att Arsenal inte ser problemet och... Nej, man kanske måste... Har du en insider där? Nej, det har jag inte. Sokratis köpte man in där, men man måste vara självkritiska istället för att köpa ett par, ursäkta, medelmåttor. Istället som Liverpool köper in en klassspelare för x antal miljoner. Mm. Det är smart. Om man tittar på matchen enskilt här då, så har ju Arsenal ofta problem med lag som ligger lågt. För man har inte direkt någon kantspel att komma runt på kanten och slå inlägg. Speciellt inte nu kanske när man kör med två forwards. Nej, precis. Så jag kan se att den här matchen kan bli väldigt, väldigt svår för Arsenal, så där Huddersfield ligger lågt. Mm. Men jag hoppas och tippar med hjärtat att man kan luckra upp det här ändå. Men det är en väldigt svår match för Arsenal. Mm. Man måste vara skärpt och åka och vinna den matchen, för det är viktigt. Och det är svårt, för de kommer bara sparka bort bollen och försöka försvara sig, Huddersfield. Ja, Huddersfield, alltså de... Jag tror ju också på Arsenal. Jag har faktiskt spikat Arsenal fast jag har det som min spik, fast jag har med krysset för att jag vet att de tenderar att sabba och inte kunna leva upp till pressen. Men det är lättare Mattias att förstöra än att vara kreativ. Mm. Det är mycket lättare att sparka upp bollen på läktaren än för lägesätt och skapa och göra mål. Så att, jag hoppas ändå att kvaliteten här tar över och de vinner mot Huddersfield som är avsågade. Mm. Och att man hakar på racet här, för gör man inte det, då tycker jag att det är bedrövligt för ett lag som Arsenal, det måste jag säga. Nej, Huddersfield, jag såg långt sammandrag från Chelsea-matchen och alltså, inte mycket som stämmer för dem. Alltså 5-0 och man ser ju på spelarna att det ser rätt uppgivet ut. Mm. Nej, det stämmer. Bobby, du har åkt ut en serie. Hur är det att vara avsågade och ha en del kvar av säsongen och ta sig andra stenmatcher? Är det uppgivet eller hittar man motivationen? Nu är det ändå ett storklubb som Arsenal som har ställts mot. Ja, det odelar väl just de här matcherna också. De tycker det är de roligare matcherna att spela. Mm. Man minns ju själv när man åkte, det var ju inte ball att komma och spela på hemmaplan liksom. När man visste att man var avsågad, fansen emot en och allt var bara piss liksom. Mm. Så att, nej, Huddersfield-spelarna mår nog inte så jäkla bra nu. Men vad tror ni som tränare då? Kommer Sivert in och säger så här, men nu ser vi till att hålla hedern behåll, vi stänger och hoppas på ett kryss eller en uddamålsförlust, eller kommer han kliva in och säga, fan vi går för 3 poäng? Nej, men alltså, jag ser som tränare, som har varit tränare, att det är en lång säsong, det är många, många matcher kvar. Du måste som lag gå in och försöka slå Arsenal och försöka ta en match i taget, en klassisk citat. Men och ta 3 poäng och försöka komma ikapp. Mm. Du kan ju inte säga till spelarna att vi hoppas på oavgjort kryss här. Utan de är avsågade. Men man har ju ett ansvar gentemot fans, mot klubben, mot sig själv. Att visa upp sig och spela fotboll. Den här matchen kommer de gå in för fulla muggar och vinna 3 poäng. Jag kan inte tänka mig något. Nej. De har 2 vinster på hela säsongen. 18 förluster och 5 kryss. 13 poäng upp till säker mark. Absolut, chansen finns, men då ska de verkligen få någonting. Nej, chansen finns, men de är dåliga. Mm. Men som tränare måste du pumpa dem och tro på att du ska ta 3 poäng på Arsenal. Så är det. Självklart. Så är det. Ja, jag spelar kryss 2, du spikar 2:an. Ja, Bobby? Jag spikar 2:an. Spikar 2:an. Vi går över till match 5, Watford-Everton. Everton som hade veckomatch mot City där man förlorade med 2-0. Mm. Alltså en total överkörning. Det kändes som en keepball-övning för Manchester City och planenligt vinner med 2-0. Jag tycker att Everton har problem med helheten. Marco Silva har inte riktigt fått ihop. Jag tycker att om man tittar på spelarna individuellt så är det bra fotbollsspelare. Mm. Men det är någonting som gör att han inte får ihop det här laget. Mm. Och vi ska vara bättre än mid-table, va? Mm. Nu möter man en svår bortamatch i Watford. Jag tar inte ställning i den här matchen. Nej. Utan jag tippar enkelt för mig 1 kryss 2
hoppas god gud att det blir 0-1-0-2 till Everton. Men jag kan inte uttala mig om den här matchen, för jag kan se alla resultat. Mm. Ja, Everton var de 11 poäng, 39 möjliga. Det är inte mycket som stämmer, och med tanke på det spelmaterialet de har så ja, jag tycker att man ska börja ifrågasätta Silva. Ja, absolut. Visst, de spelar en jävla frejdig fotboll när det väl funkar för dem, och de är rätt coola att titta på när allt går vägen. Sen visst, matchen nu i veckan, jag tyckte ändå Silva gjorde ett jävla klokt val med att vila Sigurdsson, Richarlison, Coleman. För att han visste väl själv om att det där är ju liksom ingen lätt match, oavsett om du är på hemmaplan och spelar liksom. Så det är inte där man ska vända trenden. Precis, utan jag tyckte det var klokt av honom att vila sina viktigaste spelare och få in Idrissa Gueye, nu fick ju spela här nu. Mm. Få igång honom. Det är bra. Som är en jävla viktig spelare. Mm. Sen det är klart att Jeremina måste börja komma tillbaka. Mm. Han är nog inte med i helgen, va? Nej. Eller? Nej, det är han inte. Men Bobba, man måste titta på spelsystemet. Jag tycker ju att vi inte har material för att spela med en på topp. Utan försöka få in ett spelsystem nu då, och spela med två på topp. Kanske 4-4-2, lite mer stabilare. För jag kan inte se att Evertons toppforward gör någonting speciellt med tre bakom. Det händer ingenting. Vi är för sårbara. Och Gana då, han kan inte göra allting själv och gå med sig lite trög. Så att det är bättre i det här läget att försöka, vi kommer inte åka ur och de kommer inte vinna, att försöka få in ett bättre spelsystem och spela med två på topp. Tosun och kanske Calvin Smith där med. Problemet är väl just att Calvert-Lewin och Tosun har varit för dåliga i poängproduktionen. Alltså vad Calvert-Lewin har gjort fyra mål och Tosun tre. Mm. Jag är lite inne på det, Mattias, att de måste ha spelare som springer av varandra. Mm. De kan inte göra det själva. Och Gudmundsson har ju varit dålig form. Sigurdsson. Sigurdsson och Richarlison är på fel position. Mm. Vi ser inte bra ut. Kanske att man skulle prova en match och spela 4-4-2 och se vad som händer. Mm. Ja, spännande. Jag tror faktiskt på Watford den här matchen. Nu vet jag att de har en rätt dålig hemmastatistik på sistone, men jag vet inte. Alltså, jag tror faktiskt att den här matchbilden kommer passa Watford. Everton är som sagt väldigt frejdiga. De är kanske inte poängbehov om man tittar i tabellen, men med tanke på att Silva, ja, han behöver ju plocka tre poänger för att få lite andrum, och han kommer nog säga till grabbarna att de ska gå för tre poäng. Jag har sagt det förut, och jag tycker att Watford är ett fint omställningslag och de gynnas av öppna tillställningar. Och med tanke på att det är så mycket som inte stämmer i Everton så kan jag mycket väl se att Watford straffar dem. Jag tror inte Everton går och vinner, jag spelar ett kryss. Ja. Men när man pratar med mina vänner uppe i Liverpool så är det ingen som frågasätter Silva. Nej. De tycker att han är en bra match, de gör det bra, de vill ju självklart vinna och vara bättre, men det är ingen som frågasätter honom, varken ledningen eller fansen. De tycker att det känns stabilt och så vidare, och att de kommer få det stabilt och bra till slut. Men nu börjar man, jag skulle tycka att fan, nu får du fan börja producera lite grann, för det är ändå Everton, det är ett storlag. Så är det, och som sagt, väldigt bra lag på pappret, så de borde prestera bättre än vad de gjort precis. Ja, men jag tror att vi vänder det här. Everton, måste jag säga, att de vänder det här till slut. För de har bra spelare och en bra manager. Man måste få det att stämma bara. Mm. Ja, jag är lite inne på det som du säger där, Mattias. Jag tror också att på Watford. Det här är ett rent klassiskt 4-4-2. Mm. Och nu kommer Doucouré tillbaka, vilket är en jävligt viktig spelare för dem. Han och Capoue inne på mitten är två djur. Och sen, det är ju målproduktionen längst fram som måste börja komma igång lite. De La Feo måste komma igång lite. Dini måste komma igång. Och sen Hughes och Sema måste också börja producera lite. Men jag tror också på att Watford... Tränar inte Silva Watford? Jo, det stämmer. Det ska bli roligt att se om han kommer tillbaka. Det brukar ofta vara så att en manager kan sitt gamla lag hellre än att de kan vad han är i sitt nya lag. Det här kan bli roligt att se om han har någon joker att ta fram mot Watford. Ja, absolut. Vi får se. Nej, men Watford saknar Pereira fortsatt. Men får som sagt antagligen tillbaks Doucouré, som är en jättenyckelspelare. Förra veckan så
satte vi våra spikar. Vi tänker rätt lika här då. Limpan, du går på Liverpool som sagt. Bobby med. Mm. Ja, jag står mellan valet och har ju Sheffield Wednesday som är jättespik mot Reading. Men jag går på Liverpool hemma mot Bournemouth. Jag tror inte de går på pumpen. Nej. Kanske dumt att slänga iväg en halvgardering här. Det är min spik. Min skräll förra veckan var Cardiff. Mm. Vi slog vilka det nu var med 200, kommer inte ihåg. Men den satt. Jag går på skräll igen. Cardiff, att de gör någonting bortom på Southampton. Mm. Vi får se. Spännande. Yes. Ja, även jag satt min skräll senast med Middlesbrough borta mot West Brom. Den här gången går jag på West Ham. Jag tycker att de är väldigt lågsträckade. De möter Crystal Palace i London Derby. West Ham som hade en veckomatch som sagt mot Liverpool. Gjorde det jäkligt bra men fick bara 1-1. Liverpool som gjorde sitt mål på en helt... Ja, det var ju så mycket att säga så det är ett skämt. Alltså. Ja, du såg matchen också. Ja. Helt horribelt. Mm. Att, och, jag menar, linjedomaren, han står precis där. Mm. Där det sker. Så att det är jättekonstigt att han missade det. Han kanske var lite för trollad av det Lallana höll på med innan han såg den passningen. Där. Ja, det var fint faktiskt. Ja, det var det. Men, men det är som du säger, det är en 2 meter offside. Mm. Minst, va? Ja. Western spelade jäkligt fint alltså. Mm. Och fasta situationen, den 1-1 målet där när de på en frispark där. En variant. Ja, en variant. Mm. Ja, en som klassisk. De körde några gånger också. Ja, de har kört den några gånger innan också, vet jag. De har rätt fina varianter. De har bra på fast situationer och Filippa Andersson är i stor form. Mm. Så är det. Alltså, där har vi också ett lag med väldigt mycket kvalitet i truppen. Nu har de gått lite tyngre rent poängmässigt, men ja, med tanke på deras prestation senast så tror jag att vi kommer att se ett jäkligt revanschsuget West Ham. Och det är ett derby, Crystal Palace. Det är ingen enkel hemmamatch. Nej, det är det inte. Man tänker på... En bortamatch, förlåt. Ja, vad man tar in i Pellegrini. Mm. Man måste framhäva honom. Att vända den här trenden, för det är bra spelare. Med lite psykologi och bra träning. Det är liksom, var höstens lag. De har ju gått ur bottenträsket, upp på säker mark. Mm. Jag älskar såna här tränare som verkligen... Det är inte svårt att träna Real Madrid eller Barcelona. Nej. Men ta över West Ham och göra dem bra. Det är fantastiskt tycker jag. Pellegrini, det är han som har gjort West Ham bra. Mm. Ja, jag håller med. West Ham ser dessutom ut att få tillbaks antingen, eller båda, Nasri och Arnautovic snackas de i redo för spel. Det är bra spelare. Och det är två jättebra spelare. Så, och då har man även en Filipe Andersson i superform. Så jag tycker absolut att det finns värde att spela West Ham till 26%. Ja, Bobby, du pekar ut Millwall som din skräll. Det här blir roligt att höra. Ja. Nu får vi höra. Övertyg oss. Ja, men det finns verkligen inte så mycket att övertyga. Det är mer... Jag älskar Millwall. Ja. Mm, det är bra. I Championship. Man har väl följt dem en stund. Det är väl där man går på den känslan. Och att, jag vet inte, det känns som Potter börjar få lite hybris nu i Swansea nu när han blir... kan bli framröstad som månadens tränare i Championship. Och, jag vet inte. Jag kör på Millwall där, men det är ingenting jag rekommenderar. De är ju faktiskt iskalla på borta. Ja, det är en vinst, tror jag. Ja, men det är nu den kommer. Den kommer nu. Den kommer nu. Ja, det är underbart. Ja, Swansea torska senast också, så det är de kanske inne i kanske sura miner. Och... Ja, men det är alltid lätt att prata om matcher innan och man har ingen aning vad som kommer hända. Men jag går på ett kryss här, för jag är ju för kärlek då till Swansea. Mm. Kristoffer Nordfeldt som målvakt där och Harry Potter som tränare. Jag vill verkligen att de ska gå till kval. Ja. Men, då gäller det att de steppar upp nu, för nu tappar de poäng senast. Verkligen. De behöver den här vinsten. Ja, ett kryss har jag. Mm. Vi får se. Ja. I övrigt, söndag, så har vi en fin match. Det är City-Chelsea. City som trummar på, men som inte har särskilt mycket. De måste fortsätta vinna för att hålla Liverpool bakom sig, tror jag. Och vad tror vi om den matchen? Chelsea kommer 5-0 senast. Ja, jag tänker mest på tränarna här. Mm. Om man ser till... Sarri i Napoli förra året. Om man minns de matcherna i Champions League, de här dubbelmötena i gruppen, City-Napoli som i mitt tycke var de två bästa matcherna i Champions League förra året. Med otroligt mycket fart och två jäkligt bolltrygga lag. Och nu kommer Sarri, har det här Chelsea, försöker bygga exakt samma system med de här. Så att, stärkt efter en 5-0-seger också. Absolut, fått igång Higuain.
Ja, vilket mål han gjorde sist. Mm. Vi satt ju och snackade om att han, eller vi, jag kan ta på mig den. Jag fick fram att Iguain inte skulle spela för att han inte var i form, hade lite ryggskada. Det var för sig Sarri som gick ut med det och Sarri också, men han spelade ju och fan vilken, vilket mål. Ena målet var ju klass alltså. Ja, men det är en klass forward när han väl börjar komma igång. Mm. Och men jag menar, nu under Sarri här nu så kommer han ju få de här tuffa tyglarna som han inte riktigt haft tidigare. Så att, nej, en grymt intressant match där jag fokuserar jäkligt mycket på de här två tränarna. Två magiska tränare i mitt tycke där de tänker ungefär likadant. Så att, nej, det ska bli jäkligt intressant att se det här. Ja, det är självklart att i mitt tycke sitter jättefavoriter. De har, de börjar komma igång nu, de ser farliga ut nu alltså. Mm. Vi har fått en fråga här från Mohamed Reza. Han frågar vad vi tycker om, vad vi tror om Derby Hall. Derby, alltså Lampards Derby, som, ja, vad ska man säga om dem? Ja, det är ett bra lag. Han har fått igång dem, måste jag säga. Den här matchen tycker jag är svår. Mm. För Hall är också liksom som West Ham. De har krypit upp i serien från hela hösten. Jag kan inte ta ställningen här. Jag gjorde det enkelt för mig. Jag har en hel gardering i den här matchen, för jag kan se alla tecken. Mm. Bobby? Ja, alltså, sjukt tuff match alltså. Ja, den är svår. Men Derby hemma är... De är bra hemma. Ja, de är starka hemma. Mm. Och så är det. Det är just på hemmaplan. Två förluster på hela säsongen på hemmaplan. Mm. Det är just de här matcherna här, nu när man slåss om kvalplatserna, speciellt nu för Derby. Mm. De behöver de här hemmamatcherna, så att jag tror på dem. Frank Lampard har fått igång något riktigt fint där och det är kul att se. Det som ska sägas är ju att Hall började säsongen katastrofalt, men som har höjt sig nu, och tittar man på deras trupp så är det är en bra trupp. Så ja, men det kommer bli en match, och det kommer bli en jättejämn match, tror jag. De har verkligen hittat sig själva och tar stegen. Mm. Jag kan mycket väl säga att de kan slå Derby här också. Ja, jag spelar i alla fall ett kryss här. Ja, i övrigt nästa vecka så har vi Champions League. Det ska bli jävligt kul. Ja, heta matcher. Ja, verkligen. Vi får se nu, vi snackar United. Ja. Det måste vi ju prata upp, på United. PSG. Så, ja, PSG. Alltså, innan... det här med Mourinho och allting, då såg de ju bedrövligt ut. Då tänkte man, det här blir 8-0 sammanlagt till PSG. Ja, det tror man inte nu. Nej, jag var ju livrädd för matchen. Eller det var ju bara så här, jag kände att det finns ingen chans till att United kommer kunna göra en match till det. Nej. Men helt plötsligt så är det superharmoni i United. Och PSG som, de har ju lite strul i Champions League-slutspelet. Alltså, det är oftast att de övertygar gruppspelet, men i slutspelet... Och så har du Mourinhos reserv, Pogba. Ja. Hur kan man säga att han är reserv? Så fort han lämnar så har han gjort 6 mål och 6 assist, va? Ja. En av världens bästa spelare, mittfältspelare. Ja. Neymar borta nu också. Så... Oh, nej, den här matchen är det skulle bli skitkul. Mm. Och, men nyckelmatch, eller det blir en väldigt viktig första match nu för United på hemmaplan när det gäller att de får det stämma. På onsdagen där så har vi Tottenham Dortmund, jäkligt rolig match. Mm. Dortmund som går riktigt bra i Bundesliga. Är Keane tillbaka? Det vet jag inte. Harry Kane. Tror ni? Harry Kane, jag ser mycket fel idag. Nej, Harry Kane, inte. Tror att han är tillbaka? Nej, han är nog inte tillbaka. Nej, han det är lite klarbäck, va? Någon gång i mars. Mm. Ja, du ser. Ja, det här är en sjukt tuff match alltså. Mm. Royce är i hisklig form i Dortmund. Mm. Ja, alltså... De åkte väl på någon plump nu i helgen på någon sjuk, var det inte en sjuk cupmatch där de, när det stod 1-1 efter 90 minuter så slutade 3-3 efter förlängning och så förlorade de på straffar, tror jag. Ja, det är nog... Det ringer någon klocka nu när du säger det. Hur som har, vi måste de ju vinna med ett par mål, Tottenham, för att ha chans för att komma till Singaldun-stadion. Det där går det undan. Fan. Där hör man inte sina lagkamrater. Fan. Har du lirat där? Nej, jag har inte lirat, men jag har varit där för ett par månader sedan. Och var liksom 81 000. Det är fantastisk stämning. Och Tottenham... Det är ska tydligen vara billig bärs där. Ja, precis. Nej, jag dricker en bärs. De måste vinna med ett par mål för att ha chansen i den här matchen. Och sen så, i helgen i övrigt, vi har Mello. Ja, vem bryr sig? Bobby? Ja, jag tittar. Samma som dig där, vem bryr sig? I spetisgruppen så slängde faktiskt Andreas upp ett tips om
Vlad Racer, jag har ingen koll på honom, men han har tydligen 418 000 prenumeranter på YouTube och 260 000 följare på Instagram. Mm. Och det kanske finns värde att slänga in en peng på Vlad. Mm. Men jag har inte särskilt mycket koll, så ni ska nog inte... Nej, jag kan inte uttala mig, jag tittar aldrig på det där. Det är inte min grej. Får någon annan stå för. Ja. Nej, men då är vi klara för den här veckan. Lycka till! Ja, det är fan dags för förbättring alltså. Ja, vi måste vara kritiska. Nej, fan vad dåligt. Det här ska vi nog lösa den här helgen, tror jag. Ja, då. Någon av oss. Det känns bra. Ja, det gör det. Ja. Trevlig helg på er. Vi kämpar.